Men det här var för 4 dagar sedan. Igår. Igår så gjorde jag min stora entré. Kärlek, tänkte jag. Är det inte konstigt hur man liksom tror att det finns någon där ute som väntar på en? Som ens egen. Som är öronmärkt. Berns stora kärlek. The one and only. Och hur man någonstans förväntar sig att man en dag ska bli två. Man på något vis hör ihop med någon. På det sättet som allting hör ihop med något. Upp hör ihop med ner. Svart hör ihop med vitt. Kär hör ihop med galen och du hör ihop med mig. Och man någonstans, någon gång slutade vänta. Fortsatte med sitt liv. Steg upp, åt frukost. Repeterade, gjorde succéer. Floppade, någon gång kanske. Men man någonstans hade slutat vänta, slutat söka efter the one and only på alla fester man gick på alla klubbar. På alla diskon innan röp och dunka dunka. I alla namnlösa ansikten. I alla meningslösa, frustrerade, alkoholsimmiga möten. Bland skuggorna på anonyma, gudsfetna platser. I showen så fanns det ett nummer. Ja, som ni tyvärr inte får se. Jag tror att det inte finns någon dansare som kan lyfta mig, kasta mig och ta emot mig. Ja, jag antar att jag kanske skulle kunna göra det själv. A cappella. Men i finalen så tar jag sats. Tar avstamp på en av dansarnas rygg. Kastas ut i en fenomenal rund båge och tas emot av de andra två. So I simply can't do it alone. Och när man inte har någonting kvar så är det rak näsa och ens egna tänder någonting man värderar. Det var en hyllning till Bob Fosse. Att han och jag har en slags kontakt. Och jag är övertygad om att om han hade levt så hade han sagt detsamma. There is somebody I'm longing to see. Kick höger hand. I hope that he attitude turns out to be pow pow. Someone pata to watch shuff over me.